Uncle, I'm just saying that mom. Would you like? It's filming. Yeah. Are you okay? Yeah, I'm okay. Thank you. Well done. Well done. Thank you for your support. Hej och välkomna till Andreas reseflum härifrån Vietnam. Och nu är jag i de här berömda tunnlarna. Så ja, väldigt litet. Och jag är ingen liten man, så väldigt litet där. Men häng med på en dag i södra med Vietnam. Vi ska till Mekongfloden också senare idag. Så häng med. Go, go, go. No, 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 no. Okay, come on. Okay, sit down first, sit down. I'm not sure for your body. Yeah. It's okay, don't worry, I call 911 for you. Yep, I call you. Yeah, well done. And then carry hands up, and knee down. Hands up, knee down. Ooh. Would you step here, sir? Okay. Up. Well done. Well done. Yeah. How do you feel if you're standing down? 1, 2, 3. Sorry, I need one people. Cambodia? No. Uncle Wat Cambo? No. Yeah, yeah. How many there? Oh. You can enjoy the insect, you know. Okay. Yeah. Happy New Year. Golden share cup. It's in the rock to die. Rock their mouth. Rock their mouth. Ooh, wow. How do you? And the fish cup. Fish cup. When your fish inside, right? Whoa, so cool. Yeah. Holy. They got on the ceiling. You see? Wow. I'm sorry, they just stand by the first, but how about lower? According to me, some of them still single, not get married. Sorry, they are waiting for us. Nu har vi kommit till en shooting range, så här kan man provskjuta lite olika vapen. Det är ganska, det är lite konstigt turism här, men det är väldigt turist, väldigt turistiskt här. Utan det är väldigt intressant med de här, ja, intressant men en väldigt mörk historia om Vietnam. Vietnam, det här har ju varit både Vietnam och det har ju varit Vietnam såklart. Och det är Vietnam. Men vad jag försöker säga är att det är ju, den här delen är ju både byggt när den franska, när Frankrike var väldigt, väldigt etablerade i Vietnam. Också även såklart när, under den, det amerikanska kriget. Och jag fick reda på att det var 3 miljoner folk från Vietnam som dog. Och vad var det, 60 000 amerikaner som dog. Det är ganska skillnad. 3 miljoner vietnameser som dog under Vietnamkriget. Och 60 000 amerikaner som dog. Ja, det är, ja, krig. Kul. Nej, inte alls. Men en del av Vietnams historia är ju väldigt stor del. Ja, men Yeah.
Are we going down there or? It's up to you. If you want to keep moving, follow me. Okay. But I have to ask them. Okay. Yep. Come in. Yeah, waiting for them. Oxygen, right? Yeah. Okay, turn right. Äntligen ute i din fria igen. Och de här är ju större än vad de som riktiga är. Så man, ja. De här tunnlarna. Ja. Nu har vi kommit till en restaurang. Nu ska vi äta lite från naturen. Det gillar vi på den här kanalen, äta mat. Om ni såg förra videon så var jag ju på en motorcykel food tour. Om ni inte har sett den så är det bara gå in och kolla på kanalen så hittar ni den i listan på filmer. Och nu blir det mat och vi är i Mekong deltat regionen. Så häng med på lunch. Oh, what a couple of peaches. No.
Välkomna till Mekong deltat. Mekongfloden. Den här gränsen ju över väldigt många länder i Sydostasien som jag är i nu. Nu ska vi få en liten inblick här hur det kan se ut i Vietnam. Så häng med på andra delen av videon. Vi ska ju åka lite båt här också. Och här fixar de med kokosnötter och ja, det är bara härligt. Och här har vi The Gang. Och nu går vi på båten här. Watch your head. Welcome to Mekong River, right? This way is Cambodia way. And opposite way we are coming out to water. Now the first time when you see the color of water, you can see it's all right. Yeah. Yeah. It's a banana and ginger. Banana and ginger. Oh, Dr. Mott. Teliknande igen. Honungste kan man nog snart kalla det. Mm, very good. Cheers. Cheers. Skål. Skål. Cheers. Roast. And take one for one of them. Ja, bjöd de kokosnöt också. Ja, eller bjöd. Jag har ju betalat för turen nu. Jag betalar 600 kronor för detta. Alltså hela turen. Hela vloggen kostar 600. Mm. Men skål för det. Nu är det dags att åka en liten båt igen. Ännu mindre båt. Det blir en riktig turist av det här. Jag ska se hur jag ska komma ner här. I'm sitting in the front. Yeah, why not? Yeah. Ja! Vi får en rishatt här också. Så! Då är vi redo för Mekongfloden. And I had to tell you. Hay hơn. Tại sát cá. Ủa đi câu có dính con nào? Nó ồ nó vậy đó hả? Hỏi nó coi. Em đem cần câu mà câu không dính. Vậy luôn đó hả? Nó câu hay lắm mà nó còn không dính. Giờ rảnh đó bụng ăn nhiều nước. Ờ dạ. Ở đây cần phải cẩn thận chứ đừng hứa vợ. Thấy giờ cho. Vâng. Ännu mer te. Te. Jasminte, jasminte. Mm. Ja, jag vet inte vart var vi egentligen riktigt. Det fanns en whisky med ormar i och det fanns någon choklad, alltså kakao. Och har vi fått frukt här också? Ja. Jag skål på det i från Mekong deltat. Hello.
snake inside. At least one piece. What? At least one piece. Keep it inside like this. And then like have a yellow color like this. And you see, to the Asian population in Vietnam, they like wine and beer. So that's why you see really popular in the countryside. Yeah. Oh no. Urm vin. Skål. Oh, it's very nice. You have to try it. Yeah. Yeah, very good. Yeah. Thank you. You have already tried. Yeah. Can you feel more strong? Yeah. I'm wearing now like a cobra. Can you feel it? Yeah. Yes, serious. Wanna try some a little bit? Yes. A little bit of nothing. I don't know. Anyone else? Cheers. Banana wine. Andra ronden. Oj, oj, oj. Tredje ronden här, och det står nu i det här bordet av alkohol. Så nu ska jag köra kokosvin. Oh. And här kommer en... Yeah. Are you burning inside? Yes. I'm a strong man now. Viking. Yeah, Viking. Look at his cap. Like, Viking. Viking.